Ja, kära vänner, då sitter jag här och reflekterar lite vad som kom på mitt sinne. Det var att spela bara en låt egentligen från Larry Carltons skiva från 1983, tror jag den kom ut. Och den heter Friends, just det. Och nu kommer jag faktiskt inte ihåg vad låten heter, men den är sån fantastisk. Skönt groove i hela plattan med Mr. Jeff Porcaro på just trummor och mycket Abe Laboriel senior då på bas. Ett stycke fin musik på en menyplatta. Och då är det en låt som jag spelar lite långsammare än originalet nu, som är bara, den är så skön att ha i medvetandet och försöka återskapa bara och höra musiken och spela ett groove till med lite twists. Något långsammare som sagt än originalet, det är jag ganska säker på. Men nu sitter jag inte med någon metronom i öronen eller något, utan jag bara spelar från hjärtat. Och så vidare. Där har vi någon slags tema i A-delen, tror jag. Ni som känner igen den, ni känner igen den. Det är väldigt trevligt att sitta ner och spela ibland och ha en liten komposition i huvudet. Kan ha fullt formen hyfsat. Det var väldigt länge sedan jag hörde låten, men den dök upp som ett... Ja, man sitter inte bara och spelar ett groove, utan det finns en låt där någonstans. Är det Fermat idag? Tonfisk och båfagott. Det är alldeles.
say so. So many of these songs are long and boring. Yes, they finally managed one short and boring. Does that mean they're getting better or worse?